välkomna till Freeride TV. Idag är vi i Gävle där vi ska testa Dome Adrenaline Zone. Yes, vi ska börja med att testa alla trampoliner här inne i den stora arenan. Med oss till vår hjälp så har vi Kalle Westling. Hallå, hallå! Okej Kalle, nu ska du sätta skidor på fötterna. Det är ju speciellt nu när det är i trampolin vi hoppar. Men vi hoppas att det blir bra ändå. Det här var inte helt genomtänkt. Okej, då har vi provat stora trampolinhallen här inne på Dome. Hur tyckte du det var? Jag tyckte det var jättekul. Jättebra trampoliner i den bra hallen. Och även roligt i den delen som vi har bakom oss här. Trampolinen är ju verkligen roliga, bra. Man får bra studs. Det är madrasserat runt omkring. Känns väldigt säkert att hoppa på, tycker jag. Absolut. Om jag får säga något om lilla området som var där bakom, så tycker jag det är väldigt roligt att hoppa på. Dock känns det inte unikt just. Det känns man kan åka till vilken trampolinhall eller lekland som helst och hitta motsvarande. Hur tyckte du skidorna fungerade? Jag tyckte skidorna fungerade bra. Man är ändå lite rädd att sätta i skidspetsarna i mattan, och man kan ändå få något slags begrepp om det här och hålla grabs och så. Men det är ändå ganska långt från riktig skidåkning. Ja, det är ju såklart. Men det är ändå kul att testa. Jag tänker att vi rör oss vidare mot klätterväggen, parkourbanan, Ninja Warriors-banan och se vad vi kan hitta på där. Låter bra det, tycker jag. Snyggt! Ja, snyggt. Lika kul varje gång. Parkouravdelningen. Vad har du för erfarenheter? Jag var gymnast för många år sedan. Och sen har jag hållit på lite med tricking och freerunning på också samma tid när jag var gymnast. Snyggt! Trodde jag inte. Ja, men nu ska vi testa bowlingväggen här då. Yes, nu har vi testat den andra delen i den stora arenan med klättervägg, parkourbana, hinderbana och mycket annat kul. Hur tyckte du det var, Kalle? Ja, men jag tyckte det var kul. Det var mycket olika saker att göra. Tycker jag det här kan vara ett bra komplement till gymmet? Superbra träning, ja. Verkligen. Ja, men absolut. Du som håller på mycket med klättring, Kalle, ja. Hur tyckte du klätterväggarna fungerade? Ja, men jag tyckte det fungerade bra. Det är inte som ett vanligt klättergym. Det finns inte lika många problem och sånt. Nej, väldigt trevligt tycker jag. Vi ska bege oss in nu mot Jump and Pump-hallen, som kanske är den som är mest intressant för oss skidåkare. Ja, där du, absolut. Kalle, ska få testa och slänga lite volter med, ja, med skidor på fötterna. Ja, ja, men ja, det blir spännande. Kul. Vi sticker dit. Den röda är en nyare modell. Ja, och
testar vi väl. Snyggt. Skidor med hjul. Jag är lite nervös. Gräv upp Kalle här. Där är han. Långt nere. Det var lite läskigt. Ja, vi är ute och sköt. Det där hade inte varit jätteskönt på snö. Det var tur att jag testade nu, Ida. Okej, nu har vi testat, eller vi, jag ska säga Kalle har testat i Jump and Pump hallen på skidor. Hur kändes skidorna? Om det kändes kul, det kändes bra. Man kunde träna lite tricks inför skidsäsongen. Men det är lite teknik, så man måste köra några gånger innan man får in den. Hur pass lik är de ett par riktiga skidor i känslan? Alltså det själva inåket är ju ganska, det känns inte så jättelikt. Men när man väl är i luften så känns det ganska, ja men det känns som om man skulle hoppa på skidor. Du har provat att landa på ryggen på airbaggen, hur kändes det? Ja men det kändes bra, det är lite läskigt. Rolig hall måste man säga, jag provade att skata lite i pumptrucken. Superkul på alla sätt, så jag tänkte att vi ska dra vidare till skatehallen och skata lite mer där. Ja, okej. Såg man inte hår. Nu börjar man bli lite svettig. Ja, nu börjar man bli trött här. Och trött, ja. Vi har testat alla hallarna. Vi har avslutat här inne i skateparken. Hur tyckte du det var? Men jag tycker det var en väldigt bra park. Vi är ju kanske inga skateboardproffs så, men framförallt betongbowlen var väldigt, väldigt skön att åka i. Både de här riktiga hardcore-skaterna och även kids med sparkcykel och så. Kanon. Ha väldigt kul där. Absolut, det tror jag helt klart. Snyggt. Vi ska göra en sak till. Så alltså hoppa ner här då. Ja, 10,5 meter. Och så är det bara att du tar ett kliv rätt ut när du känner dig redo. Karbinhake redo. Okej, nu har vi provat hela Dome Adrenaline Zone i Gävle. Det har varit väldigt, väldigt roligt. Så har ni chansen att ta er hit, gör det. Ni kommer inte att ångra er. Vill ni se fler videos från Freeride, då klickar ni där. Och glöm inte bort att prenumerera. Det gör ni där. Tack för mig!